Anna Nordqvist, delad sjua i Kia Classic. Vad säger du om genrepet? Jag tyckte det var rätt bra faktiskt. Hade väl en ganska seg start första två dagarna och sen spelade jättebra under lördagen. Spelade bra under söndagen också. Hade mycket puttar som var nära, så att det känns stabilt, och framförallt nu när man kommer in i årets första major. Det var bästa placeringen för i år. Hur har säsongsupptakten varit? Jag tycker den har varit lite seg faktiskt. Det känns ändå som att spelet har varit ganska bra, men scoremässigt har det inte riktigt varit det bästa. Jag har väl haft lite missat någon kort putt för birdie och sen gjort bogey eller dubbelboll lite efter. Och det har varit lite så här halvtaskiga resultat, men jag tycker ändå att spelet känns bra och mycket av det jag jobbar på i vinter, så känns väldigt bra. Vad beror det på att det inte riktigt har funkat då? Framförallt är det väl puttningen som inte riktigt har lossnat eller har stämt, att de har trillat i. Tyckte ändå jag såg en del ljuspunkter på greenerna förra veckan. Men jag slog bollen väldigt, väldigt riktigt bra i Phoenix veckan innan och hade väl inte min bästa vecka på greenerna. Men annars så känns det som att det är väldigt nära att bli väldigt bra. Du har bytt klubbor till PXG. Mm-hmm. Hur funkar den nya utrustningen? Det funkar jättebra. Jag har 14 nya klubbor och valde att byta golfboll också, för den bollen jag spelade förra året var inte speciellt bra med de klubborna. Men jag tycker de känns riktigt bra, och det har de gjort hela vägen, och jag hade väl inte bytt om det inte hade varit för att de hade varit så bra. Tycker jag får ut lite mer längd i järnklubborna och framförallt wedgen. Så det var en liten omställning att försöka lita på lite annorlunda mått, och sen också att bollen spinner med de klubborna lite mer än jag gjort tidigare, så vilket är positivt. Är du helt återställd från körtelfeber? Ja, det tycker jag. Det är klart att ibland känner jag mig lite mer utmattad än kanske tidigare, men det är nog för att min uthållighetsträning inte riktigt är tillbaka, så att jag måste fortsätta jobba lite extra kondition. Men lade ner ett bra grundjobb nu i vinter på fysträningen, och tog hjälp av min tränare Ara i Orlando då, att försöka bygga upp lite styrka och lite explosivitet som jag hade tappat för förra året då, så att jag känner mig betydligt bättre form än jag gjorde för senaste major. Och hur ska det bli att spela en major utan att besväras av körtelfeber? Ja, det ska bli skönt, men framförallt att ha energi och känna att kroppen reagerar är en helt annan känsla. Ibland är det saker man tar för givet, att kroppen mår bra och att du har en bra hälsa. Så när man väl har varit där så känns det ganska lätt att motivera sig att träna och bygga upp en bra grundfysik då. Så det känns betydligt mycket lättare att inte behöva vara anfådd inför minsta lilla uppförsbacke. Du har 4 topp 10 placeringar i den här majorn. Varför trivs du så bra just här på Mission Hills? Jag tycker det är en riktigt bra golfbana, och oftast brukar jag gilla tuffare uppsättningar. Nu har vi inte haft riktigt mycket ruff de senaste åren, men jag tror att vad jag har ryktats om är att ruffen är lite saftigare i år, vilket är bra. Så oftast så belönas bra slag på den här banan, och det tycker jag om när det är utslagsgivande. Det här med att ni spelar pro-am under en majorvecka, hur ser du på det? Jag tycker det är en del av min vanliga rutin för alla tävlingsveckor. Nu har de gjort så att vi på LPGA spelar ofta med många niohålsprogram, vilket tycker jag är ännu bättre. Så den här veckan är niohålsprogram, och jag tycker det är bra att hålla sig till sina vanliga rutiner. Så att jag tycker ändå att det är ett bra format. Svårigheten ute på banan? En del utslag måste du vara ganska precis med, för du vill inte missa ruffen eller det är några doglegs, så det gäller att ha lite koll på utslagen. Några par femmer som du kan gå på om du tror att det är bra. Men framförallt det beror lite på ruffen då, och hur snabba greenerna är, men generellt sett så är det bra att vara kort om flaggan på de flesta hålen. Men det kommer aldrig skada att träffa fairway och träffa greener den här veckan. Vad tycker du om den här traditionen med att med ett segerdopp i dammen på 18:e hålet? Jag tycker det är jättebra tradition, och det är liksom man går förbi där och kollar ner i dammen, och det är det man drömmer om, att få hoppa i där en dag. Har du med dig en badrock i fallet? Jag tror man får den om man vinner, så att det är nog den sista. Det är väl mer hur man ska hoppa som man fokuserar på. Har du klart hoppstrategin? Ja, den dagen det är problemet. Bra, lycka till i veckan. Tack så mycket.